Idag så ska jag göra mitt första försök på att göra unna sminka på 5 minuter. Alltså vardags sminka. Klarar jag att bruka bara 5 minuter på att göra mig klar till jobb. Sist jag tog tia så brukte jag 10 minuter på det jag plejer att göra, så det betyder att jag måste halvera den tia. Därför säger jag första försök, för det kan nog tänkas att jag liksom tränger flera försök. Jag har lagt en plan. Och så kryssar jag fingrarna på att den funkar och att det inte går något galt undervejs, att jag mister mascaran i fjäs eller. Jag hoppas i vart fall att du liker videon och så skriver jag under vilken produkter jag brukar. Jag tar tia, alltså inte nedtelling den gången. Jag bara tar tia på hur lång tid jag kommer att bruka. Så får vi se. Åh herregud. Nu är jag lite stressad. Det er noe å jobbe med. Det som tar tid her, er jo helt klart mascaraen.
Litt fordi vippene mine ikke helt på gen da. Så jeg litt usikker på, har vi gjort liksom nok med øyet her nå? Jeg skal vurdere litt. Kommenter gjerne under om du synes jeg jukser, at jeg bruker for lite sminke. Eller om det er noe jeg skal gjøre annerledes, eller om du har noen tips til hva jeg kan gjøre. Jeg mangler, jeg har brukt 1 minutt og 20 sekunder for mye.